Yes. Hej Magnus. Tack, tack. Vilken introduktion. Ja, man tar ju lite extra. Ja, jag förstår. Du, jag tänkte på det. Jag följer ju dig på sociala medier och sådär. Och jag vet, nu är det fredag. Och på fredagar, då brukar du alltid föreslå en bra drink. Ja, fredagsdrinken. Det är fredags- på Instagram. Ja. Idag är det ju en väldigt extremt speciell fredag. Vad skulle du rekommendera idag? Ja, nu har ju fredagsdrinken semestern över sommaren, men... Jag skulle rekommendera Kir Royal, tror jag. Vad säger du om det? Champagne och crème cassis. Eller varför inte lite Stureplansaktigt bara vaska en flaska champagne? Oj. Ha? Jag tar det första alternativet. Du gör det? Ja. Ja, du gillar skumpa. Ja. Ja, det är absolut. Ja, men det var ju bra förklaring. Alltså, nu är du ju inte bara bartender i ditt liv. Du sjunger lite också. Alltså, det är första gången på Victoriadagen för dig, eller hur? Ja, det är absolut första gången. Vad har uppehållit dig? Ja, det är en bra fråga. Jag har inte fått någon fråga förut, naturligtvis. Ja, det kan ju vara en anledning. Ja. Ja, men någon gång kanske jag har fått fråga. Men man är ofta ute på turné på somrarna och då kanske inte passar in riktigt. Nej. Jag tror det är det faktiskt. Ja, det är och sen är det här, det är ju ett väldigt sammanträffande det här med 1977. Du fick ditt stora genombrott 1977. 40 år sedan. Ja, 40 år sedan. Fattar vad länge sedan nu. Ja, det är otroligt. 2 år var jag då. Ja, visst. Du var 30, va? Nej. Du, vad heter det? Jag har ju lyssnat väldigt mycket på dina låtar från den där tiden. Ja. Och kanske inte riktigt alla bitar där hade passat in i ett kungligt sammanhang. Nej, jag var väldigt tuff på den tiden. Ja. Nu är jag mera gullig, liksom. Jag håller med faktiskt. Ja, kram! Ja. Jag ser ni 2 mjukisar. Vad ska du bjuda på nu? Värsta grymma tjejen. Magnus Uggla! Katten Achis bästa kund och krogen sedsvurne vän, en som sällan fått en blund innan gryningen. Sedan länge känd som en flitig gäst, har aldrig nekat en fest. Men en dag kom den vändpunkt som fick mig att tänka om. Ska vara fri. Nya damer varje dag har varit min filosofi. Har jag värderat med passionerad löd att vara ungkar fram till min död. Nu har det hänt att jag har tänt trots alla argument.
så mycket. Fantastiskt att få vara här. Hej då. Magnus Uggla.